fiske har väl alltid varit en väldigt naturlig del av min vardag. Jag var väldigt ung när jag fick ett spö i handen för första gången. Det var min pappa som fick mig att börja fiska från början. Vi stod där som två glada amatörer med spön som inte ens matchade kastvikt på beten. Och nu har fisket bara eskalerat för min del. Mitt första fiskeminne, det måste vara när pappa ordnade en familjeutflykt. Där vi skulle paddla kanot längs Sävarån utanför Umeå. Och då, ja, vi skulle fiska såklart och vi paddlade på, fiskade. Och plötsligt så hugger det på mitt spö. Och jag gör ett litet mothugg, gäddan sitter. Den kommer in till båten och jag blir livrädd. Jag är inte mer än 8 år gammal. Och blir fullständigt livrädd. För gäddan uppmäter halva min längd. Så det är mitt första fiskeminne, tror jag. Jag är 27 år gammal. Uppvuxen i Västerbotten. Har en lång hockeykarriär bakom mig. 21 år närmare bestämt. Bor nu utanför Forshaga. Jag studerar till fiskeguide på Forshaga Akademins YH-utbildning. På fritiden så fiskar jag såklart. Mitt eget fiske. Jag skulle nog beskriva mig själv som en säsongsfiskare. Tidig vår så är det spinnfiske efter gädda så fort isarna släpper. Och så fiskar jag gädda på spinn fram till sommaren kommer. Sommaren då är det enbart flugfiske som gäller. Efter harr och öring då, föredrar jag. Och sen på hösten så är det åter till gäddan igen. Mitt bästa fiskeminne? Ja, det finns ju så otroligt många. Men ett av dem måste vara när jag och min bästa kompis var på, vi var och vandrade i Ammarnäsfjällen och fiskade i småtjärnar. Och vi hade en hund med oss som vi hade fått på köpet. Den följde med oss nerifrån byn och vi visste inte vem det var, så det blev en liten historia i sig det där. Det ringdes massa samtal och försöka få tag i vems hunden var och hit och dit. Vi fick tag i ägaren och han skulle komma och hämta hunden några timmar senare. Men ja, hur som helst. Den här hunden följde med oss och det var en Laika. En björnhund då alltså. Ja, han sprang omkring där och vi stod och fiskade. Och plötsligt så sticker han iväg ut i skogen. Bara så här, pjum, som ett skott. Och vi ser inte till honom. Och plötsligt så hör vi hur han börjar skälla. Så här, världens ståndskall. Och vi tänkte, vad är det frågan om nu? Så tittar vi en bit in i skogen så här och så ser vi träd som börjar svaja och bara hör hur det brakar in i skogen. Och plötsligt så kommer hunden tillbaka och springer och gömmer sig bakom mig. Så här. Och jag och min kompis tittar på honom och tänkte, nu är vår sista stund i livet kommen. Nu kommer björnen och äter upp oss. Så vi börjar fundera på rent hoppa i sjön för att simma ifrån björnen, så vi packade ihop oss rätt snabbt och drog oss tillbaka till tältet. Så vi stod ett tag och tittade och funderade på vad som skulle hända. Och vi hörde inget mer, så vi bestämde oss för att stanna kvar. Men den natten kan jag säga att det blev inte speciellt mycket sömn. Så det är nog ett av de bättre fiskeminnen jag har, att jag fick ha livet i behåll. Mitt favoritvatten, det är utan tvekan Vindelälven. Det är där jag har spenderat mest tid också. Fiskat mycket harröring som sagt. Lite kanadaröding. Det är nog det vattnet som jag kan allra bäst också. Alla små djuphålor. Varenda liten sten. Så får ni chansen att fiska i Vindelälven så tycker jag absolut att ni ska ta det. Fantastiskt vatten, fantastisk natur.
Favoritbete. Ja, det finns ju en hel uppsjö av beten idag. Men just nu har jag fastnat för Svartronkers McPike. Tycker det är ett himla käckt bete. Fluga. Favoritfluga, det måste vara klinkhammer. Jag gillar lappindikatorn nu. Synen börjar svikta med åren. Mitt bästa fisketips. Kafferaster. Tillåt dig själv att ta en rast. Saker börjar gå dåligt, det börjar trassla, allting börjar bråka. Då är det bättre att bara sätta sig ner. Ta det lugnt, njuta av naturen, drick en kopp kaffe. Tillåt dig att varva ner en stund och börja om. Och sen lyssna. Ha ett öppet sinne. Lyssna på alla. Du kan alltid få idéer eller någon kan komma med något tips som du inte har tänkt på. Så lyssna. Lyssna på alla. Alla har något bra att säga. Oj, det finns så många fisken som man drömmer om. Ett av dem ska jag få uppleva nu i sommar när jag ska till Grönland och göra min praktik på Laxa Angling Club. Fiska på havsvandrande röding. Ja, det ska bli helt otroligt. Jag längtar så mycket. Om inte Grönland så skulle jag vilja åka till Mongoliet. Fiska taimen, amurgädda. Ja.